idag på Jan Fridegårds födelsedag så samlas vi här på vackra Biskops Arnö för att hylla en författare som drabbar oss hårt i vardagen och som verkar i Fridegårds. Det var ju de här trakterna som Jan Fridegård tillbringade sina barn- och ungdomsår. Det var de här markerna han vandrade i som ung. Om man tog ekan över sjön till Biskops Arnö så möttes han på den tiden av en arrendegård med de historiska byggnaderna som kvarlevor från en storhetstid. Biskops Arnö som Jan Fridegård kallade för sin ö. Med det, ett diplom. Med blommor och naturligtvis priserna. Ja. Oj, jag ser att jag blev så varm och glad. Tack så mycket. Vi är väldigt glada över att Håbo kommun, men också Uppsala kommun, har instiftat de här prisen till Jan Fridegårds minne. Det gör att han som författare får uppmärksamhet varje år. Och vi ser pristagare som arbetar i hans anda. Och det är ju sånt som stimulerar att också läsa Jan Fridegård. Man kan läsa om Jan Fridegård för er som läste honom tidigt. Och vi hoppas också att du vill läsa om. Du ska få 5 böcker här. Åses hand. Och vi vill också utnämna dig till heders... Du blir också hedersmedlem. Och sen tipsade han om de här debutantkurserna på Medelfors som Staffan Söderblom hade på den tiden, som sen var professor på litterär gestaltning. Och då kom jag med på det. Jag hade skrivit 1 år och jag blev chockad liksom. Och sen så... Efter det så skrev jag ihop en diktsamling, 20 dikter, var det första jag hade skrivit. Och då skickade jag det. Och då sa Bonniers att de var intresserade, men de ville läsa lite mer. Och då blev jag så nervös, så började jag skriva som jag trodde att man skulle skriva. Och då gick det ju inte, då blev det bara dåligt liksom. Jag var ung, jag läste ju allt. Så när Jan Fridegård, när jag började höra att jag skulle få en pris, började jag tänka, men vad jag började läsa om honom nu då? De här låg ju så nära Ivar Lo, alla de här man läste, va? De bildade ju en sorts matta, en grund skulle jag säga, för min värld som skådning till och med. Då när jag var kanske 17, 18, 19, 20, det var ju då Ivar Lo, Statan och Vänner, man började fatta. Gud vad orättvis liksom, verkligen känna det här in på kroppen.